alla de egenskaperna var exakt det som rivningsbranschen behövde för att kickstarta hållbarhetsarbetet. Så jag hittade hem. Välkommen till Logistikpodden. Om logistik, transport och supply chain management. Varmt välkommen till Logistikpodden. Vi ska fortsätta titta på den otroligt intressanta byggindustrin. Vi har träffat Amanda Bårneke som är personlig tränare och som hjälper företag att bli mer hållbara i byggbranschen. Håll till godo! Hej, jag heter Amanda Bårneke och jobbar som specialist inom cirkulär ekonomi hos Sweco. Jag brukar dock inte presentera mig som det är inför våra kunder eller i sådana här sammanhang, för det är så många som inte vet vad jag jobbar med då. Utan jag brukar lite lätt förklara min roll som en PT. Jag är en personlig tränare i hållbarhet fast för företag som ringer liksom in mig till sina projekt när det är dags att klimatbanta. Och jag har läst att du är drottningen av hållbarhet som känner klimatglädje. Det är ju rätt så många som kanske går runt med ångest. Du som är specialist på området, vad är det som gör att du ändå ser framåt och tycker att vi går åt rätt håll? Och jag tycker att det har hänt så otroligt mycket bara de senaste åren. Om jag skulle stå och förklara idag att vi har projekt där vi har en återbruksgrad på 96%. För kanske flera år sedan, typ runt 2017. Det, alltså det är ingen som hade trott på mig då. Men, och det är därför jag också är så hoppfull. För att jag vet hur långt vi har kommit bara de senaste åren. Så då kan jag också försöka föreställa mig lite hur långt vi kommer ha kommit 5 år fram. Så jag är väldigt hoppfull. Det där tycker jag låter jättehärligt för någon som faktiskt verkligen är insatt. Och jag tänker, den branschen som vi pratar om är ju bygg- och anläggningsindustrin. Hur hamnar du där och vad är det som kittlar att vara med och påverka just den? Jag snubblade verkligen in i den här branschen på ett bananskal, och det är så jag brukar förklara det. För som ung tjej finns det bara 2 vägar in i byggbranschen. Att antingen så är du någons dotter eller så snubblar du in i det på ett bananskal. Och för mig var det bananskalet. Det har aldrig varit ett så tydligt val för mig att jag skulle kunna jobba i byggbranschen. Men helt plötsligt ändå, alla de egenskaperna som jag har som gjorde att jag inte hör hemma i andra branscher. Att jag är högljudd, extravagant, tar för mig, färgstark. Alla de egenskaperna var exakt det som rivningsbranschen behövde för att kickstarta hållbarhetsarbetet. Så jag hittade hem. Vem var det som vågade slänga ut det där första bananskalet och tog det första steget att plocka in dig i branschen? Jag hade ju en egen konsultfirma innan, så att jag var egenanställd. Och då hade jag ju mycket uppdrag som inte hade någonting med byggbranschen att göra. Men så fick jag en förfrågan ifrån en liten rivningsentreprenör, en medelstor entreprenör i Göteborg. Och då var jag väldigt så osäker först, att bara, ska jag våga ta det uppdraget? Och, jag vet inte om jag vill jobba i den här branschen. Men sen fick jag träffa den ledningsgruppen och höra deras idéer, höra vad de ville att jag skulle göra. Och då kunde inte jag säga nej till det. Det var så självklart för mig att det är precis det här jag ska göra. Det handlade också lite om att jag försökte söka på LinkedIn eller internet och söka på liksom hållbarhetsperson och rivning. Och det fanns ingen. Det var ingen som pratade om de här frågorna. Det var ingen som hade det Instagram-kontot. Så då tänkte jag att den människan vill jag bli. Och nu har du varit i branschen ett tag och jobbar väldigt mycket med återvinning. Vad är det för typ av material som går att återvinna och är smart att återvinna? Och hur långt tror du att vi kan nå? Och jag jobbar ju till och med återbruk. Så det här är ju en sån sak som jag tror många lyssnare är nyfikna på också. Vad det är för skillnad. För att när vi återbrukar, då är vi mer på återanvändning. Det är aldrig att vi bryter ner materialet till de här minsta beståndsdelarna som man kan göra i till exempel materialåtervinning. Där plastväggar kan bli plastpellet som sen blir en plastmatta. Då är det återvinning för att vi har bearbetat materialet till liksom en process. Men när vi återbrukar, då tar vi ner en dörr och monterar upp den som en dörr också. Så med återbruk jobbar jag.
Och det är ett fantastiskt jobb. Så alla som jobbar inom samhällsbyggnadsbranschen ska ju vässa öronen rejält nu. Därför att jobbar man med återbruk så är det det snabbaste sättet att minska sitt företags klimatpåverkan. Och samtidigt få ett rejält försprång mot konkurrenterna. Jag tänker de som ofta sätter ramarna för det som byggs, det är ju arkitekter och konstruktörer tidigare i kedjan. Hur får man in det som återbrukas att tänkas till redan tidigt? Är det just att tänka standardmått och standardformat, eller hur får man in det tidigt i kedjan? Och det handlar nästan om värde. Vad den arkitekten eller byggaren har för värde med återbruksarbetet. Här brukar jag dela upp det mellan stil och funktion. Och är man mer åt funktionshållet så är det precis så som du pratar om, att det är standardmått. Man kanske vill ha 100 stycken av samma dörr eller samma fönster eller samma glasparti. Då ser ju egentligen återbruket inte alls återbruket ut. Det ser ut som vilken produkt som helst. Eller så kanske det har mer med stil att göra. Då finns det kunder som är ute efter det här lite ruffiga, lite slitna. Eller att man nästan har den här platinan, den här själen i materialet redan från början. Och då går man lite mer åt stilhållet. Så då kan man coacha i olika. Då kanske det är mer fasader eller att man är i lobbyn eller receptionen. Man återbrukar konferensrummen. Men det, oavsett vilken av de här man väljer, om det är stil eller funktion, så är det viktigaste att vi återbrukar de materialen som har mest klimatnytta. Så det är en annan sån vägledning som man också gör här, att man väljer mellan klimatnytta och lönsamhet. Och här som återbrukskonsult så vill man ju att de där ska gå hand i hand i alla projekt. Man vill ju helst inte återbruka någonting som inte är lönsamt. Och vilka material är det som är de lägst hängande frukterna och samtidigt lönsamma, och vilka ska man hålla sig borta från när man kikar? Jag tror att det enklaste sättet att undvika att ett återbruk blir för dyrt är att man tar bort lagerkostnaderna. Och här har ju Sweco en fördel, eftersom att vi är så stora. Vi är inne i projekt, inne i rivningar tidigt, där vi också är med och materialinventerar det här återbruket, vilket gör att vi får ett helt annat spelrum över den här planeringen och återbrukssamordningen som görs. Så då kan vi ju också planera in rivningsmaterial direkt till en byggarbetsplats utan att det behöver vara någon lagerhållning däremellan. Det andra som man kan tänka på är att om man kan ändå måste ha ett lager, då är det ju smartast att återbruka produkter där man typ kan stapla många på en kvadratmeter. Alltså då är man ute efter den här yteffektiviteten. Där det kan vara ett visst antal dörrar då på en kvadratmeter jämfört med inredningsmöbler till exempel. Där man hade inte kunnat lagra lika många på samma kvadratmeter. Det gör att dörrar, fönster, glaspartier är generellt sådana produkter som har ganska hög lönsamhet också. Är det några material som är väldigt svåra eller som kräver väldigt mycket för att man ska kunna cirkulera dem? Det skulle jag säga alla materialen gör. Det finns inget, för här är ju kvalitetssäkringen på det återbrukade materialet är minst lika viktig, eller precis lika viktig som när man har en nyproducerad produkt. Så att samma kvalitetssäkringar och samma tester man gör när det är en nyproducerad produkt, de ska ju göras på en återbrukad produkt också. Det som man sparar på här är ju snarare klimatutsläppet. Så har man ett projekt eller en byggnad som ska bli till exempel klimatneutral, eller att man ska ingå i en klimatneutral stadsdel, det är omöjligt att genomföra det utan att fokusera på återbruket. Det jag brukar säga, eller när jag jobbade med logistiklösningar till byggbranschen, så var det oftast att man blir duktig när det ställs krav på en. Det vill säga att i innerstäder där det var trångt och sådär, så tänkte man mycket mer på den här typen av, kan vi återanvända lokal försörjning och ytterligare. Medan har du mycket plats och kan bre ut dig, då är det inte riktigt samma tänk. Vilka är det som går framåt snabbt? Och hur kommer det se ut framöver, tror du? Alltså jag tror framför allt att rivningar kommer bli mer och mer
sällsynta, de här totaldemoleringarna när man bara med nästan med en svart rivningskula, man river inte riktigt på det sättet i Sverige längre, men där man alltså mosar ner en byggnad i en container och så bara kör iväg den. Den typen av rivningar kommer liksom inte finnas mer. Just nu så får man ju riva så på undantag, men en rivning kommer ju kosta projektet pengar oavsett. Så att om man vill tjäna pengar så är det första man ska göra att kartlägga vilka material som finns i byggnaderna som har potential till antingen materialåtervinning eller återbruk. Och den här tydliga inventeringen är väldigt viktig, för det blir nästan som en alltså som en önskelista eller så här, en shoppinglista fast på saker som du kan ge bort eller köpa in i andra projekt som du har. För då blir återbruket som mest lönsamt när man också tar avfallskostnader från ett projekt. De minimeras, men sen minskar ju också materialkostnaderna som du hade behövt köpa in i det nya projektet. Och när man har den här typen av återbruk som är, jag har alltid kallat dem för site on site, för jag har inget bättre ord för dem. Det är liksom direkt ifrån rivningen till en ny byggnation. Det där, då är det riktigt bra återbruk. Då har man planerat bra. Och jag tänkte, för den här typen av material, finns det något Blocket att Tradera, och hur effektiva är de för byggmaterial? Mm. Jo, men det finns. Och den allra största har väl drygt 300 000 artiklar, tror jag, inne i sig. Så den är ju stor, CC Bild, Centrum för cirkulärt byggande, deras marknadsplats. Och de har ju kluster runt om i hela Sverige. Men jag tror att alltså 96% av de varorna som ligger inne på den här marknadsplatsen, de är liksom inte synliga för vem som helst att köpa. Utan det ligger bara en viss procent ute offentligt. Och resten vill man liksom fortfarande materialmäkla, också ett ord som vi ska definiera alldeles snart. Men materialmäkla inom sina egna bolag. Så stora fastighetsägare kanske lägger upp material för en byggnad. Men det är ju inte för att de vill sälja det vidare till någon. Det är ju för att de vill kunna mäkla in det till en av sina egna nybyggnationer. Så att det finns fortfarande en rädsla för att man inte vill avyttra eller sälja det här materialet till en fastighetsägare till exempel som inte är en själv. Och det tror jag är en av de här, när vi bara får bukt på det här att man måste äga sin egna lösning i byggbranschen, vilket jag tycker det är fortfarande liksom ofta så tjänster och erbjudanden paketeras, att det är en aktör som äger en lösning. Det kan man inte göra med återbruket, utan här måste alla samsas, man måste vara mer öppen, man måste börja våga sälja material till varandra för att vi verkligen ska få snurr på den här cirkulära affären. Vad är det som gör att man inte vågar? Alltså, finns det tankar om garantier som måste uppfyllas, eller är det att man ser det som att jag kan få mer ut av det om jag nyttjar det själv? Eller vad är hindren egentligen för den här öppna marknaden? Mm. Jag tycker ändå för privata aktörer tycker jag att man har kommit väldigt långt i garantifrågan. Så inte nödvändigtvis det. Jag tror snarare det var det nummer två som du sa. Att man vill inte ge bort den lönsamheten till någon annan. För att man är ute efter de här processerna som är site on site. Där man går direkt ifrån sin egna rivning till sin egna nybyggnation. För att det är då det blir som mest lönsamt om återbruket håller sig inom samma företag. Just det. Jag tänkte, du nämnde det där att hur rivning inte ser ut idag, för att många ser nog den här svarta kulan framför sig och man har gått förbi olika byggsajter där det är demolerat på ett eller annat sätt. Hur sker det idag att riva en byggnad? Men det sker mer som Lego, att man demonterar det i olika sektioner eller i olika material. Så har man en, det kallas för selektiv rivning också, när man river varje material för sig kan man säga. Så har man ett 10-våningshus så kommer man ju riva allt material på alla våningar förutom stommen. Så på varje våning så ligger där en hög med stål, en hög med isolering, en hög med trä och så vidare. Och det man gör för alla 10 våningar så tömmer man samma material samtidigt. Så då fortfarande kanske bara 2 containrar ute på plats.
så tömmer man all stål från alla våningar, all gips från alla våningar, all trä från alla våningar och sen börjar man riva stommen. Så är det ganska vanligt att riva. Om det ska gå åt till mer materialåtervinning eller återbruk. Och av det som man plockar ner, för jag tänker att de här kåkarna som man river nu, då kanske man inte tänkte på materialåtervinning när man byggde dem. Hur mycket kan man återanvända, heter det? Och hur mycket är förbrukat? Det är en jättebra fråga. Och det viktiga är ju att man också miljöinventerar så att man vet vilka byggvaror som har farligt avfall. Så det är det man ska vara noggrann med här. Att vi vill inte inventera och återbruka någonting som är farligt. Men även byggnader som kanske rivs från 60, 70, 80-talet. Det är inget problem att demontera det. Alltså det här är en rivningskompetens som många rivningsentreprenörer i Sverige har. Därför att innan 70-talet, då var det rivningsentreprenören som ägde avfallet. Så det de behövde vara duktiga på då var ju att demontera. För att då var det rivningsentreprenören som ägde den och också fick sälja vidare det till andra aktörer. Idag ser ju marknaden annorlunda ut, men den kompetensen finns fortfarande kvar i branschen. Att man är duktiga demonterare. Men då finns det som olika rivningsaktörer. Och här är ju ord och upphandling jätteviktigt, därför att det finns ju också rivningsentreprenörer som är specialister på tung demolering. Så här måste man vara noga med, alltså upphandlar du en rivare som är expert på tung demolering, men egentligen är ute efter selektiv rivning för återbruk. Den rivningen kommer ju bli väldigt dyr, för de har inte den maskinflotten och den kompetensen som krävs för att egentligen genomföra det jobbet. Så jag tolkar det egentligen som att rivning, det är egentligen precis som byggprocessen. Det finns en massa olika typer av hantverk och specialiteter, och ska du liksom dra rör så vill du inte ha en snickare och tvärtom. Ja, helt rätt. Exakt så. Men att alla rivare har återbrukskompetens, det tycker jag är viktigt och ändå få med, att de alla kan demontering. Men ofta så kanske de skulle ju inte kalla det för återbruk till exempel, utan för dem heter det ju selektiv rivning. Så här är också kommunikation och projektledning en nyckelroll för att kunna översätta och förstå olika branscher och de olika termerna för hur man ändå driver återbruk och återbrukssamordning genom ett projekt med så många olika aktörer. Jag tänkte, du nämnde att tidigare var det också de som ägde materialet, men att det så annorlunda ut nu. Har det utvecklats i rätt eller fel riktning? För man kan tänka sig just att när de som river också är de som förmedlar det vidare, så kan det, precis som du var inne på, att man är mer aktsam, och samtidigt så kan det också kanske få mer snurr på materialet när det är de som producerar nytt som faktiskt kanske tar hand om det istället när det väl har tagits ner. Jag tror att det är har full förståelse för att man kommer till de slutsatsen direkt. Men jag tror att vi ändå har utvecklats i rätt riktning. Därför att branschen måste digitaliseras och bli mer transparent så att man har koll på vart det här avfallet tar vägen någonstans. Just nu, Sverige har ju precis fått sitt cirkulära index, hur cirkulära Sverige är. Vilket bara är 3,6%. Det är liksom, det är så lite. Vi kan verkligen jobba tillsammans i samhällsbyggnadsbranschen för att den där siffran ska komma upp. Och då behövs det större system, det behövs mer lagstiftning och man behöver kartlägga de stora resursflödena för hela Europa. Och där har Europeiska unionen flaggat för att det är isolering. Ett sånt material som man inte riktigt har flödesanalyser på än, som de varnar för idag, att vi kommer få väldigt stora mängder isolering som vi inte vet vad vi ska göra av det här. Nu måste vi hjälpas åt. Och det hade man inte kunnat se eller förstå de trenderna i större perspektiv om man inte hade haft det systemet som vi har idag. Då hade allting varit väldigt lokalt och småskaligt.
För det här är ju en trend som återfinns i flera olika branscher. Men jag tänker också, just bara för att sätta det i en kontext till de som lyssnar, så hittade jag någonting som du hade skrivit, att tillverkning av nya råmaterial medför mer utsläpp än hela transportsektorn. Så att det sätter ju det faktiskt i perspektiv, och vi har också haft tidigare intervjuer där man har sagt att 25% av allt som rullar på våra vägar tillhör bygg- och samhällssektorn. Så att då förstår man ju också vilken stor potential som det faktiskt är här. Och bara prata volymen också. Volymen avfall. Det är en tredjedel av allt avfall som flödar runt i Europa idag, alltså totalt, kommer ju från rivningsbranschen. Det tycker jag, det har jag alltid tyckt är en helt absurd siffra, att det är så mycket avfall som kommer ifrån just rivningar. Och tar man bort allt som är farligt eller som inte tekniskt sett går att återanvända, så är det fortfarande 800 miljoner ton per år bara inom EU. Och då är jag nyfiken på vad som skulle hända om vi istället såg det avfallet som en resurs. För det här tycker jag är jättehäftigt, och om man tittar på andra branscher så har man sett att det börjar poppa upp nya aktörer, de som jag kallar mellanhänder, det vill säga att om jag ska köpa en teknikpryl och den är begagnad, så kanske jag ändå vill att någon ska ha granskat den och sagt att den här är okej, den är fullt funktionsduglig, eller vi har bytt ut de där sensorerna som var lite bristfälliga. Syns det samma i avfallsbranschen och i materialbranschen inom bygg- och anläggningssektorn, eller vilka komponenter i kedjan känner du att det behöver vi komplettera med och skapa bättre förutsättningar? Alltså en aktör som jag tror kommer växa mer och mer, för nu tycker jag ändå att det har kommit marknadsplatser, det finns det monterare. Det finns återbrukskonsulter, ändå liksom några stycken. Men någonting som verkligen inte finns, tycker jag, som är lätt tillgängligt för byggbranschen att hitta, det är de aktörerna som jag kallar för upcyclingproducenter. Och upcyclingproducenterna är ju de som också kan ta det här materialet, det här rivningsanfallet, och göra någonting nytt av det. Så då är vi på upcycling, vilket är ett ord som jag lånar ifrån engelskan. Där istället för en dörr blir en dörr, som det gör när vi pratar återbruk, så kanske en dörr blir ett bord. Och det där tycker jag också är jätteintressant när man börjar upcycla. Men det är ju en sån roll som inte alls är naturlig för byggvarukedjan att ha med. Men det skulle vara kul. Det skulle nog se lite annorlunda ut, tror jag, om vi hade fler sådana innanför byggstängslet. Det får bli lite fortsättning på de här böckerna som finns om man går på bibblan och kollar de här do it yourself med IKEA-möbler, där man helt enkelt har tagit något standardiserat och byggt något helt annat än vad det var tänkt från början. Och man har med sig in en massa designers och dylikt. Och jag kan tänka mig just arkitektstudenter eller någonting skulle kastas över en sån här uppgift med stor glädje och iver. Jag tänker storskaligt, industriellt. Alltså det här är ju så, alla stora producenter som sitter och lyssnar på det här avsnittet nu, som har problem med att hitta råmaterial efter pandemin, för att varuflödena ser inte riktigt likadana ut nu när det blir mer, flödena blir mer nära oss. Då ska man ju titta på byggbranschen. Vilka aktörer i bygg- och rivningsbranschen kanske producerar det här avfallet som egentligen är en resurs för dig? För här har man ju en win-win. Då får man ju helt plötsligt flera branscher i symbios. För så mycket avfall har byggbranschen. De kommer inte klara av att återbruka och återanvända det själva. Utan man måste lyfta blicken och bjuda in fler vid det diskussionsbordet. Och det är ju så himla häftigt, tycker jag också, just när man sluter de här systemen som har varit en envägsfil innan, och så helt plötsligt gör man till dubbelfilig väg. Och man kan se någonting som är avfall i ena delen som en stor tillgång i någonting annat. Det ser jag också framåt. Jag tycker det finns mycket kreativa och bra exempel i många olika branscher som börjar poppa upp, som man aldrig skulle ha tänkt på för bara några år sedan. Jag håller med. Jag tänker alla som sitter, och du, jag tycker du har gett en massa konkreta exempel, men jag vet också att du skrev ett antal tips för att få snurr på den cirkulära affären. Vi har varit inne på lite sådär att tänka först och riva sen. Vilka andra tips har du till de som vill sätta igång och rulla upp armarna och inte riktigt vet i vilken ände de ska börja?
Jättebra. Jag tycker en grej som vi inte har pratat om är ju hur man gör återbruksaffären mätbar och digital. För att, och det här är så viktigt, för om vi inte mäter hur det går bra i våra projekt, hur kan vi då bevisa för våra kunder att vi faktiskt blir bättre? Så det här är riskeliminering i sitt SE. Det är så här man håller koll på vad som görs. Så att ändå skapa en digital produktkatalog kommer göra det mycket enklare för er att hålla koll på återbruket. Det är så man ser till underentreprenörerna vad de ska rapportera. Man får tydlig klimatdata för varje återbrukad produkt. Så man kan ge feedback in i systemet. Och man kan märka upp varorna, se till var de hamnar någonstans. Så den tycker jag är jätteviktig. Att återbruksaffären måste vara mätbar. Här finns det också lite kommunikationstips tycker jag som man ändå kan ge. För många projekt, så här vanligt misstag som många gör nu är att man kanske fortfarande ställer upp mål som handlar om att man ska minska mängden avfall. När egentligen rätt sätt att mäta återbruksaffären skulle ju vara hur ökar vi mängden återbruk. Så att hela tiden tänka, vad är det vi mäter och vilka resultat är det faktiskt som vi vill kunna nå ut och kunna visa. För då kommer man behöva justera vad det är vi faktiskt mäter för att kunna visa för kunderna att vi var framgångsrika på det här. Och jag tänker, för ekonomiska tal är många väldigt bekväma med att mäta på höjden och längden och bredden. Men när det kommer till det här, finns det några tips om hur man mäter? För jag tänker man skulle kunna tänka volym, man kan tänka styck, man kan tänka olika materialslag. Finns det några tips du som ändå har varit inne i det här? Vad är ett bra introduktionssteg och vad kanske man kan sikta på lite på sikt? Både kronor brukar vara lättast, men också koldioxid ska vi också mäta. Och är man obekväm med att använda koldioxid som en mätfaktor, så är det ändå, det är nu det är dags att sätta igång med det, för att klimatdeklarationerna kommer bli mer och mer detaljrika. Vi kommer ställa krav, det kommer ställas krav på att CO2 ska mätas. Så det är bara att komma igång. Men som till exempel Hotell Blick, som är ett återbruksprojekt som är gjort i Stockholm. Där kunde man ju se att återbruket gjorde att man sparade 7 kronor kilot på betongen. Och totalt för hela stommen då så rörde det sig om 86 miljoner kronor. Det är häftigt. Det är sjukt häftigt. Så också, ta också med kostnaderna för vad materialet skulle ha kostat som man skulle behövt köpa in för att bygga in det. Och det är därför återbruket kan bli så otroligt lönsamt. Den grundläggande principen är ju, istället för att vi betalar för att lämna bort avfallet, så kanske vi kan få betalt för att någon annan kommer och hämtar det. Det är rätt så skönt. Jag tänker med de olika materialslagen. Vilka materialslag har störst klimatpåverkan? Var är den största? Om man tänker då CO2-utsläppen, vad ska man satsa på om man tänker så här, jag behöver få ner dem. Vilka materialslag är det man ska sikta in sig på? Alltså det, ska man säga, det tråkiga svaret på den frågan är ju egentligen att inte riva alls. Det är ju det som kommer att spara absolut mest koldioxid. Och sen i nästa steg får man ju kolla, okej, vi kanske kan göra en ombyggnation bara. Och de materialen som har mest klimatpåverkan är ju betong, stål, tegel, det är ju aluminium. Alltså det är ju ofta i de kategorierna som vi hamnar i så fall när vi är på mer återbruk för klimatnytta spåret. Tänker man mer i lönsamhet kan det mer handla om volymer. Då kan det ju till och med handla om specifika komponenter. Då behöver man inte återbruka en hel dörr. Det kanske bara blir handtaget. Men får vi 500 handtag återbrukade, så är det också väldigt mycket resurser som egentligen hade gått i spillo. Och jag tänker, när du nämnde de här materialslagen, så tänker jag att väldigt mycket av det tillhör ju stommen på en byggnad. Om man har en byggnad som är liksom, det är inte dagens standard i form av vilka ytor och sådär som finns inne i byggnaden, att blåsa ut hela skalet men ändå ha de yttre väggarna kvar.
Är det, för ofta tänker man ju att om man ändå ska göra om så pass mycket så är det väl ändå bättre att börja om från början. Men det låter ändå som att det skulle faktiskt kunna vara en idé att behålla det där ytterskalet om det är bra. Men ändå göra om hela innanmätet på det. Absolut, tveklöst. Alltså det är det som är vår främsta rekommendation. Alltid när det går in i en rivning, bara har ni utvärderat om vi kan behålla stommen. Kan vi göra en stomrivning istället så att vi bara river stommen rent och sen bygger den nya byggnaden ovanpå där. Bara där har vi sparat väldigt mycket klimatutsläpp. Men det ska ju inte heller bli en ursäkt eller en argument för att få riva. Utan ska man göra den typen av stomrivning då så måste ju fortfarande det materialet som man river och tar bort från platsen, då måste man ju ha mål för hur mycket av det som ska återbrukas och byggas in någon annanstans. Är det någon skillnad mellan kommersiella fastigheter och bostäder och andra typer av fastigheter? Kanske lager, ytor eller produktionslokaler? Jo, men där finns skillnad för bostäder till exempel och kontor. Kanske där kan det ju mer handla om återbruk som handlar om funktion snarare än stil. För det, man vill inte att det ska vara tydligt kanske att det här är återbrukat. Men då kan man ju återbruka grejer som finns innanför väggarna. Alla installationer till exempel i en guldgruva när man handlar om återbruk. Där finns också väldigt mycket klimatbesparingar att göra. En kabelstege till exempel är ju en sån produkt som aldrig går ur tiden. Eller också någonting som ingen ser. Det är ingen som bryr sig om den är återbrukad eller inte. Så ett alternativ för bostäder är den typen av återbruk. Köksstommen är också vanlig att man återbrukar i bostäder eller på kontors i köken. Därför att då kanske man ändå kan anpassa luckorna och anpassa resten av köksinredningen. Men stommen, den stora klimatpåverkan, den behåller. Och jag tänker, när man ser byggbranschen som en helhet så brukar jag säga att det är ju en av de äldsta branscherna som finns. Alltså vi kan se pyramider, vi har utgrävningar av en massa annat. Alltså det byggs i alla tider och ändå kan jag tycka med många mätt sätt så finns det andra branscher som är långt framför. Vad krävs det för att det ska bli den här breddimplementationen och att man ska hinna ifatt med digitalisering? Är det nya verktyg eller är det kunskap om förändringsledning eller är det värderingar eller är det alltihopa kanske? Det främsta hindret som vi ändå stöter på i våra återbruksprojekt är ju sällan tekniska hinder, det är sällan lagstiftningen som hindrar, det är sällan det ekonomiska som hindrar, utan det som hindrar är den mentala barriären, alltså hur vi tänker och våra föreställningar om vad återbruk är från början. Och den inställningen kan sätta käppar i hjulet på oss själva. Jag har ett väldigt tydligt exempel för det här och det handlar om, jag brukar fråga för mina föreläsningar om de som sitter och lyssnar kan tänka sig att köpa begagnade sängkläder, second hand, använt av flera hundra personer. Och då är det alltid några stycken som räcker upp handen, säkert för att de tycker det är okej, men också några som försöker sympatisera med att det är så här, men jag räcker väl upp då, stackaren. Det är ingen som räcker upp handen på hennes fråga. Och så säger jag, ja, intressant, ni kan ta ner händerna. Då ställer jag frågan så här istället till er som sitter här och lyssnar. Hur många av er är det som någon gång någonsin har bott på ett hotell? Och då börjar publiken skratta. Då räcker ju liksom alla upp händerna som sitter i publiken. Och det är precis det här som jag tycker är mest intressant med att jobba med återbruket. Hur kan vi gå ifrån inställningen, den mentala inställningen att köpa ett sängkläder second hand. Det är så äckligt och repulsive. Alltså jag kan inte tänka mig det alls. Till att tycka att det är lyxigt att checka in på hotell. Alltså det är någonting jag unnar mig, att lägga mig i den hotellsängen. Och precis så här fungerar det med återbruk i byggbranschen också. Det är många av de vanföreställningarna som vi har om återbruk är återbruksmyter som inte är säkert att det stämmer överens med verkligheten. Utan det kan faktiskt vara så att återbruk är enklare än vad man tror.
Det är lite kul, för jag har skrivit just en artikel om det också, där jag tog samma exempel då, att just när man kommer in i ett hotellrum så är det ju flera som liksom, åh, man går och gnider sig nästan mot liksom, åh vad fint det är, och inredningen och just det där, man tycker att det här är höjden av lyx. Så att det är ju egentligen en mental konstruktion, hur man ser på någonting. Jag vet att när jag flyttade för flera år sedan och vi hade ett antal sängar som var över, de var mindre än 5 år gamla och hade inte använt så mycket, så var det ändå, det var liksom ingen som var intresserad av en begagnad säng. Och det tyckte jag var konstigt, just att det inte utvärderas efter skicket, utan man utvärderar det efter en mental konstruktion, att det är en gammal säng, så att den är inte intressant överhuvudtaget. Så att det tror jag också att vi har allihopa att jobba, oavsett bransch eller någonting annat, med de här tankarna som vi har om olika saker och ting. Och också bara bli mer medveten om hur vi pratar om de här grejerna. För i byggbranschen generellt så vi känner inte till konceptet second hand eller begagnad på det sättet. Vi är ju vana i att tänka, alltså antingen så köper jag en lägenhet eller så köper jag en nyproducerad lägenhet. Alltså man lägger ju inget värde i att den är begagnad eller inte, utan den är befintlig eller så är den ny. Och den typen av tankesätt skulle vi nu behöva anamma på återbruk av material också. Att benämna det som nyproducerat eller bara vad det är. Vi behöver inte lägga någon värdering i om det är begagnat eller inte, för det gör ju samma kvalitetssäkringar som för det nya materialet. Jag tänker också att när man många kunder som vi ändå vägleder i det här, de kan ställa mycket krav också på återbruket, att om de vill ha fönster så ska de se ut på ett visst sätt, eller dörrarna ska också ha en viss färg, eller att det ska ha en viss textur och så vidare. Och då brukar jag jämföra med om man skulle köpa en bil begagnad. Så går man ju inte till en person som säljer en kombi och vill ha den som sedan. Alltså man måste ju hitta, man hittar ju det som man vill ha direkt istället. Istället för att vi ska hålla på att göra om materialet. För att annars så är det ju en klimatnytta som försvinner där också, så fort vi bearbetar materialet. Och det är det här jag kommer in på, den här materialmäklarrollen. Som är en av mina favoritroller som jag får jobba med idag. Där man är lite som, när vi har lagt upp materialet på den här digitala plattformen, så är det nästan som en dating-app där man liksom kan swipa inom företaget vilket material vi vill behålla, och det här materialet vill vi ge bort till någon annan. Och den tjänsten kallar jag för materialmäklare. För precis som att man kan mäkla med fastigheter, så kan man mäkla med material också. Och den här matchmakingen är det som gör så att man, rätt person hittar kombin direkt, så att vi slipper göra om materialen också. Men det, vi tänker väldigt annorlunda när vi köper återbrukat material, helt klart. Och jag tänker också, när det gäller byggbranschen, du har varit inne på det, och oftast så när man ska få till en förändring så känner jag att goda exempel är det som folk ofta går igång på när man ser att det är möjligt, någon annan har redan gjort det. Finns det något projekt eller land eller någonting som man ska snegla på, tycker du, just för det här med att återbruka material? Det finns nästan olika länder som är bra på olika typer av återbruk. Danmark till exempel är jätteduktig på att återbruka tegel. Nederländerna är väldigt duktiga på masshantering, återbruka massor. Sverige tycker jag faktiskt börjar bli en frontrunner på byggmaterial. Vi har en riktigt spännande projekt i Sverige för just installationer och byggvaror som inneväggar eller golv och så vidare. Stort tack. Jag tar med mig jättemycket inspirerande tips. Jag visste inte så mycket om rivningsbranschen som jag vet i dagsläget. Jag kan också förstå att du var med på listan av 40 talanger under 35 som förväntas bli morgondagens stjärna i byggbranschen. Jag tänker att det här kan säkert ha väckt mycket nyfikenhet och frågor i huvudet på de som lyssnar. Och om man vill kontakta dig, Amanda, var hittar man dig bäst? Det gör man på sociala medier under @AmandaBornecke. Så då är det bara att dra iväg ett DM och så börjar vi kontakten där. Vad kul det var att få sitta med på den här podden. Jättebra frågor. Stort tack, och tack till alla er som har lyssnat. Jag hoppas att ni har fått med er lika mycket som jag har fått, och så hörs vi snart igen. Tack så mycket. Hej då. Hej. Varmt tack för att du har valt att lyssna på Logistikpodden.
Vi som gör den här podden heter Nina Modig och Per-Olof Arnäs. Du når oss jätteenkelt via våra profiler på LinkedIn. Du kan också nå själva podden via logistikpodden.se på Facebook, Instagram eller LinkedIn. Hör av dig, vi vill väldigt gärna veta vad just du skulle vilja höra i Logistikpodden i framtiden. Och på logistikpodden.se kan du också signa upp dig för vårt nyhetsbrev. Välkommen dit! Logistikpodden.